Jag befinner mig här i centrala Stockholm som för 2 timmar sedan har blivit utsatt för en omfattande nätattack. Både datatrafiken och telekommunikationen ligger helt nere just nu. Vi ser här tappra stockholmare som utan tillgång till vare sig mobila nätverk eller sms har möjlighet att meddela sig om var de befinner sig eller hur de mår. Nu snabbt över till Sergels presskonferens. Här på Sergel ska man alldeles strax hålla en presskonferens för att uppdatera oss om läget i vad som kanske är århundradets cyberdåd i svensk historia. Här är Sergels presstalesman. Vad Sverige behöver är en ny generation säkerhetstekniker som kan hantera en sån här situation. Titta här. Nej, men välkommen till Sergel Tech Day den 21 november för att se om du är av det rätta virket.